30 sekunder. Femton sekunder. Och vi har resten med 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Sixten RP öppnar bra från innerspåret. Tredin Lymmel kommer mitt i banan. Tar till täten på utsidan där direkt. Fem Quantum Cappuccino. Silverlåre ligger som ett streck ut i banan för Robert Andersson. Och tar hand om kommandot. Åtta Silverlåre är i ledning efter en kraftfull start. Har som... första häst i rygg, nummer 5 Quantum Cappuccino, sen är det 3 Din Lymmel, 1 Sixten RP. Som första häst i andra spår, nummer 6 Can Win Ixi. Femte invändigt för 4 Star och King of Rock. Tredje utvändigt 10 Chang. Avslutar gör 9 Spectacular. 500 meter gick på 1:11,7. Det är vår i luften och Silverlåre har spring i benen. I den 110:e starten jagar han karriärens 7:e seger. Har 2-3 längder ner till första hästen i andra spår som är 6 Can Win Ixi. Andra utvändigt är det för 2 Oko Balos med Rune Pettersson. Tredje utvändigt 10 Chang. 500 meter gick på 1:11,7. Vi kommer till varvet på 1:14,5. Bra fart på tillställningen med knäpp igång klockan på slutvarvet. 8 Silverlåre i ledningen. Can Win Nixie och Anders Skilström finns på utsidan. I rygg på ledaren 5 Quantum Cappuccino med Max Karlsson. Tredje utvändigt för 3 Din Lymmel. Andra utvändigt 2 Oko Balos. Tredje utvändigt 10 Chang. Fjärde utvändigt 4 Star och King of Rock. Som fjärdes på innerspår nummer 1, Sixten RP, det bakom nummer 9, Spectacular. 1500 meter på 1:16,3. Då pressar Skilström med 6 Can Win Ixi. Och har väl slagit klona i ledande nummer 8, Silverlåre. Via tredje provar och 10 Chang. Framför denna så försöker nu 6 Can Win Ixi skaka av sig konkurrenterna. Och får några längders ledning med 350 meter kvar till mål. Som andra häst är vi 2 Oko Balos, 10 Chang på dennes utsida. Som 4 nummer 4, Star och King of Rock provar vida spår, det gör 9 Spectacular. Men det är Skilström show just nu. Med klar ledning in på upploppet så ser vi 6 Can Win Ixi. 10 Chang kämpar i andra spår och närmar sig nu sista biten. 6 Can Win Ixi, 10 Chang, 50 meter kvar till mål. Det är Skilström, det är 6 Can Win Ixi. Ja, men du skulle ha fallit in i porten då. Det kunde du sagt på en gång. Ingen kredit, jag vill bara ha kontanter, smaragder, juveler och äkta diamanter för bara er. Diskvalificerad nummer 5 Quantum Cappuccino. Och lagta gasen så rally här på i fyran. Feta fick och kläst man ska betala hyran. Ingen flash för Aina börjar undra. Och käften håll utkik så vi kan plundra. Sena nätter för i betongen man hasla. Kanske du kan konstnå få fickan och prassla. Minns hur punk jag brukar vara en dröm om bättre tider. Sitta på bänken, mecka och ända sidor. Jobba hårt, inget kommer gratis dessa dagar. Måste fylla fler hungriga magar. Som också vill ha dyra gojer och märkesdröm.
tröjor. Cred och respekt, betala inte mitt par slöjor. Så ta din väg och mat läst och gratis bash för Latin Kings, vi rappar bara för cash. Till alla tjonar som inte har en spänn, jobba hårt min vän, för cashen kommer sen. Till alla tjonar som har bara glas, full gas i bara. Då har vi resultatet klart i lopp 3. Här segrare nummer 6, Canvin Ixi, Anders Skilström. Två blev nummer 10, Chang, Julian Cordeau. Och tre blev nummer 2, Ocko Balos, Rune Pettersson. Cash, betala dessa underbara rader. Cash, få folk till vansinnig stress. Cash kan vara livets krydda med finess, men kan också få dig att komma ut balans. Så slumpa inte bort den, ta vara på din chans. För Benim har gjort hemläxa med alla rätt. Lärt sig allt och mycket om vett och etikett. Springer inte längre runt och bara äventyrar. Tänker först in jag taggar ut och bara yrar. Vårar vill alltid sätta käppar i hjulet. Sabba solen som skiner, så det blir mulet. När cash spenderas, så är de vinning. Okej, jag provar. Grattis, Anders. Ja, tack. Det var kul den där. Dina hästar, de bara liksom travar runt banan som kraftfulla björnar när det är breddlopp, Bobby. Ja, de är ju starka och sådär, va? Men man måste ju ha flyt i loppen också. Så... Det hade du väl inte idag? Nej, inte när man får det så här, men... ja. Vad känner du för den här hästen? Nej, det här är, den här är bland de första som jag födde upp då. Och ja, man har ju varit med hela resan, tagit ut från stovet och hela vägen. Så nej, den är varm om hjärtat. Vad känner du när du passar den mållinjen idag? Ja, det kändes tryggt hela vägen faktiskt. Och jag såg att jag hade långt bak till de där. Så vet jag att han brukar försöka gå hela vägen. Så det kändes tryck. De kom nog rätt fort då, tian där tror jag. Grattis! Ja, tack så mycket. Anders Skilström vinner med egen ägda, egen uppfödda, egen tränare och egen styra. Can we mix it? And I'm creeping and I'm creeping, but I damn near got caught, cause my beeper kept beeping. Now it's time for me to make my impression felt. So sit back, relax, and strap on your seatbelt. You've never been on a ride like this before, with a producer who can rap and control the maestro.